Alltså, vi... alltså vilken tajming! I beg you, don't come up! Nej, bara lita. Spring O! Nej! Jo, det är mycket. Fucking on your back, så att du bara softar. Nej, det kan inte vara. Det är som en Josef, bara... Nej! Oh my god. Det har fortfarande varit teckny. Vad ska jag vara? Jag såg ett av. Det har fortfarande teckny. Ja, men den här kommer ju då. Man använder av den. Värsta tillfället. En kommer ju bara någon. 100%. Tyst, den jävla gud på det spelet. Fan, vad var dålig! Han träffade inte den något skott. Jag spelar inga. Ja, det här ska du fan lägga upp. Det där var kul. Det var kul. Jag hade ingen aning om vad det vägen. Vad är det för rank? MG. Han andra måste ha varit Lobon, tror jag. Annars... annars, eller... Än idag, han vet inte var jag var någonstans. Han gick jag av.